għax n-parqim minna zo. Ikkum xira ta' zo. Ix kuna vita l-batn. Ix klasita, jaz bag herno. Mistat vekka zo. Rosa mi uppu bera ferra. Us ferra horn is. Ege, go! Go a snekka, et a batte ġuġi fuġi ge. Ma ge, kwa da ge, da ge, da ge, da ge, da ge, da ge, Hello? Anna Gray? Jag vill inte bara om det. Eller, det är dokumenterat för att en person har något som antyder sig är byrna av att följa öttan kör i nörren. Alltså, du har väldigt fullständiga maktarsläser i sin här och omkursverkna så märker du det att en av som du kan göra nu det är att följa öttan kör i henne. Du följer en skilt till att följa öttan kör i henne ganska. Det är nämligen helt fel. Alltså, det är ju Här har vi tillfälligt här folk har vi gjort något här för att det klarar inte att komma förbi situationen och läsa sig in i ettan som de utmyndar sig att vi har tillfälligt döst om kärnan vi har haft fullständiga maktarsläs pappen för oss där och hon drucknar så ut som det bägar Du kjønner ikke kunne hørste den, og du må være under vatten. Men det er veldig viktig at du kommer forbi hendene og øtterne her. Du kommer omgang ved at avtekke til byrne at følge hendene.